1. 2. Kör. De är iväg, galopp för 3 Sterbik, 4 ID Gasolin. Till ledningen ser vi 2 Dalens Elvis där bakom, nummer 1 Wild Glide, 3 Sterbik återkommer ut i andra spåret, Wild Glide där bakom, 5 16. Längre ner finns 6 Party Crasher, liten lucka till ID Gasolin. Dalens Elvis, Wild Glide, sida vid sida, är på väg upp till halvvarvet. Dalens Elvis främst. Backar ner, gör 2-1 Wild Glide. Som tredje finns längre ner med 1 Wild Glide. Då kommer de på bred front, Sterbik. Vi har där också 16, 500 meter, 18,6. Då är det kubbning där framme. Vi har Sterbik invändigt. 16 masserar på utsidan. Då galopperar Sterbik, lämnar över kommando till nummer 5, 16. Där bakom följer 2 Dalens Elvis, liten lucka till Wild Glide. Längre ner finns också Party Crasher, lucka till ID Gasolin. 16 kommer upp för passering 1000 meter. Han gör det. Nummer 3, Sterbik, Örjan Kihlström. 16 varvar på 1.14,1. När vi nu ska ut på slutrundan, 5-16 före 2 Dalens Elvis, det har Wild Glide, Party Crasher, ID Gasoline. Det är de fem som nu har 900 meter hem. De är uppradade på ett pärlband med där framme 16. Bakom Dalens Elvis, Wild Glide, Party Crasher, ID Gasoline. Vi har nu 800 meter hem. Då provar de i andra spår. Wild Glide vill vara med. Party Crasher, ID Gasoline lika så. När vi nu kommer upp till 1500 meter ut i andra spår. ID Gasoline en bit ner i kön. 1500 meter har vi avverkat där. Då stannar klockan på 1.16,7. Då ska vi strax in i slutsvängen. 16 leder. Där bakom Dalens Elvis, Wild Glide. Invändigt Party Crasher, ID Gasoline. Vi går in i slutsvängen. 16, Dalens Elvis, Wild Glide är uppe på utsidan. Där bakom ID Gasoline fastlåst i tredje invändigt har vi med Party Crasher. Längre ner Sterbik som dock är diskvalificerad när vi nu har dem i 300 meter kvar. 16 galopp för ID Gasoline. Lucka kommer då för Party Crasher som är bakom Wild Glide. In mot upploppet. 16, Wild Glide, Party Crasher provar i tredje. Bakom där sitter Dalens Elvis fast. 16 fortfarande med greppet. Dalens Elvis invändigt, Wild Glide, Party Crasher provar i vidare spår. Men Wejersten, han vinner återigen. Härmed 5, 16 före 2 och 1 vinnartid 1.15,6. Och ja, Daniel, vad tycker du om prestationen? Ja, men det var ju bra, det gick oerhört fort där mitt i loppet, alltså när det var körning, så att sen fick han fuska bort en bit, men ja, han lugnade ner sig snabbt och man fick köra i det tempot man ville sen då. Du hade ju någon med dig bakom där, kändes det bra i sista sväng? Ja, men det gjorde det. Hästen har ju inlett lovande. Sen var man väldigt besviken sist på vallan när det inte fungerade alls för han. Men han fick hämta igen sig och var bra nu igen. Så att, det är alltid, man får lära sig att det är upp och ner med unghästar. Det är inte, det, vissa dagar funkar det inte och andra dagar är det väldigt bra. Ja, en del saker händer också. 4 HC's Crazy Horse i lopp 3 galopperade mitt framför oss. Vad hände? Ja, vi försökte komma ner i rygg på Örjan där och så blev det lite ont om plats och så tog jag lite för hårt igen helt enkelt. Så att hästen kändes bra men galopperade då när jag försökte bromsa alldeles för mycket. Kommer igen. Det gör han. Grattis. Tack.